Vi har precis kommit tillbaka från säsongens första dragrunda och det är en sån fantastisk känsla i kroppen. En sån glädje, en sån lycka. Jag känner mig så fullkomlig, så tillfreds. Den här sommaren har varit helt förskräcklig för mig. Jag har verkligen, alltså jag brukar skoja om det, men jag har verkligen lidit. Det har varit plågsamt att bara vara i värme och ja, det har varit så värdelöst. Och nu har vi börjat köra. Jag känner mig så lugn, jag känner mig så glad. Det är frisk luft, det är syrsor, månen skiner. Gud, det här är livet.